Det är ett av landets mest kända hus. Men du kommer antagligen inte att känna igen dig. Den här byggnaden är nog en av Sveriges mest fantastiska byggnadsverk vi kan tänka oss. Och där finns det en hel del utrymme som bara ett fåtal personer har sett. Det här är den absolut mest privata sfären som vi har stigit in i. Och man kan verkligen känna just den påtagliga närvaron. Uppe på vinden finns en av alla Sveriges hemligheter. Svenska hemligheter, det lilla växthuset. Det är nämligen så här att vi har fått unik access till ett mycket, mycket speciellt hus. Men vi kommer inte avslöja vilken byggnad det rör sig om. Utan det tänkte vi att ni skulle försöka att lista ut under programmets gång. En sak kan vi i alla fall lova. Ni har aldrig sett det här huset på det här sättet förut. Vi är någonstans i Sverige och vi är kanske på väg till ett museum, en militäranläggning eller något helt annat. Nu gäller det för dig att lista ut vart vi är någonstans. Det här är ett av de mest fantastiska hus som finns i Sverige. För det är verkligen ett Sverige i koncentrat. Det var så det var tänkt. Här skulle allt finnas under ett och samma tak. Här fanns det domstolsverk, det fanns politiker, här fanns det bibliotekarier i biblioteket. Det var till och med tänkt att det skulle finnas teater i huset. Då ska vi börja. Och det här är en myt om spunnen gång. Här nere finns det vatten och tunneln fortsätter i den riktningen. Men frågan är, var är vi någonstans? Det finns många teorier om vad den här gången var till för. De som är romantiskt lagda, de vill kanske tänka att det här var en flyktväg. Men det var nog antagligen ett enkelt sätt att ta sig ut till vattendraget utanför. Och den är ungefär 30-40 meter lång och den är 2 meter bred ungefär och ungefär 2,40 hög. Det är inte speciellt kallt här nere utan det är snarare varmt och rätt så fuktigt faktiskt. En betydligt modernare dörr. Svart. Och nu är vi i en annan del av det här huset. En del som upptäcktes faktiskt för inte alls många år sedan. Då man rev en vägg och såg att det fanns en hålighet bakom den. Och man tror att det här har varit en offentlig toalett en gång i tiden för stans invånare. Thank you.
har vi lämnat den hemliga gången och de nyupptäckta dassen bakom oss och hamnat i källaren i någonting som ser ut som ett stort vedförråd. Om man tänker på höjden här inne så är det ett väldigt stort vedförråd. Det här är ett av de få rummen i huset som fortfarande har kvar sin originalfunktion. Och vedkällaren, ja, där högs all ved som sen spreds ut i hela huset. Och det finns uppgifter om att på sent 1800-tal så fanns det 17 personer som ombesörjde både att hugga och att distribuera ut veden så att alla skulle få det varmt och skönt. Men idag så går det betydligt enklare med hjälp av maskincentralen och fjärrvärme. Nu har vi förflyttat oss en bra bit ifrån källaren och har faktiskt klättrat i princip hela husets höjd. Och här uppe, här ligger vinden. Oh, lite läskigt det där. Och det är just här uppe på vinden som man kan se det här husets originalfärg. Om det nu kan vara till någon ledtråd. Den här vinden är det väldigt få personer som har besökt. Denna gigantiska vind. Och hit så går det varje morgon och varje kväll upp två personer för att utföra sitt viktiga uppdrag. Och här kan man också på den norra sidan se spår av originalfärgen som husets fasad en gång hade. Men den färgen är sedan länge borta och idag så har vi en helt annan kulör. Och det här säger man att det här är gammal puts med originalfärgen på det här huset. Någon form av rödbrun tegelaktig färg av något slag. Och jag tror att det är rätt så många svenskar som skulle höja på ögonbrynen om de såg det här huset i den här färgen en morgon. Det här är en av Sveriges största träkonstruktioner. Det kanske man inte tror när man ser huset utifrån. Men när man kommer upp här så blir man ju väldigt imponerad av de gigantiska bjälkar som finns här. De är ända upp till 17 meter långa. Och det har till och med gjorts prover för att ta reda på lite mer om dem. Och då upptäckte man att de här var huggna 1696 på Åland. Och det är alltså ett år före den katastrofala branden. Om ni nu inte har listat ut vart vi är någonstans så ska ni få en sista pusselbit. Och det är en mycket, mycket exklusiv sådan. För mig vetligen har det här stället aldrig visats på det här sättet förut. Det här är nog ett av de mest privata rummen vi kan hitta i den här våningen. Det här var ett rum där inte, vad vi vet, gäster eller besökare släpptes in. Och här kunde prinsessa Margareta dra sig tillbaka och kan säga i dubbel bemärkelse verkligen odla sitt intresse. Och det är också rätt fantastiskt med denna person som ju verkligen handgripligen tog sig an allt detta med att plantera om och gräva i jorden och
se till att rummen fylldes med vackra blommor. Ett litet växthus är väl inte direkt det första man förväntar sig att hitta här på vinden på Kungliga slottet i Stockholm. Och det är faktiskt på slottet vi har varit hela tiden. Då ska vi sammanfatta ledtrådarna. Tunneln användes antagligen som diskret in- och utgång till och från slottet. I vedkällaren ligger fortfarande ved som används vid högtidliga tillfällen. Slottets originalfärg var inte smutsbrun som idag. Den stora katastrofen var när det gamla slottet Tre Kronor brann ner 1697. Växthuset användes först och främst av prinsessan Margareta tidigt 1900-tal, men lär ha brukats sista gången 1973. Och uppdraget två personer genomför på vinden varje dag är givetvis att hissa och hala flaggan. Det här är verkligen en fascinerande plats. Därför vi vet att i närmare 1000 år så har det här funnits en borg eller ett slott och här har människor verkat. Och det kan låta klyschigt, men faktiskt här på Kungliga slottet så känner man faktiskt historiens vingslag.